träffa en PC. Yo guys, och jävla what the fuck hänt med den där nere? Såg ni under marken där? Jag såg under marken. Jag såg inte under marken. Okej, okay, men vi kör nu eller? Nu, yes. Och så här är off-road race dock. Ja, yeah, we're playing on PC. Men jag och Party kör med kontroll. Och X-Dromen kör med tentbord. Så, holy shit! Okej, det där var inte riktigt bra. Barn. Men det här är inte en svår, det här är första gången vi kör Ring. Vi har kört tre gånger. Ja, jo, de andra vi har kört, de vi testade, de var också svåra. Men hur fan, du kommer upp här igen, jag råkar ner för bargen. Du, håll inne F. Nej. Ja, jo, håll inne F. Tills du respawnar, fattar du? Alltså såhär, det är en bar ner till höger. Du nöser cyklas hela tiden. Nice. Great information. Sånt behöver vi veta. Yes, we need to know that. Fan vad svårt början är. Men det är fan extremt svårt. Ja. Men vi klarade den direkt så vi ja, jag såg det nej, också. Ja, vi är ju pros kan man säga. Okej. Och sen ska vi... Klarar du det nu? Jag vet inte fan vad jag ska ens, men... I guess I will... Okej, det här går ju inte värst bra för mig. Det är inte bra för mig eller. Du ligger inte så långt efter. Du ligger 22 sekunder. Nej, för i. Johan, explode nu. Okej. Let's not explode here, guys. Men alltså, herregud, vi måste ha en normal bana som är vägen typ. Ja, men det kommer. Ja, det kommer. Inte. Nej, men jag tror det kommer, eller? Nej, jag har ju lagt in. Ja, men det är inga såna här banor i alla fall. Nej, man ska ner för berget. Vi kommer göra så stunt grejer och så. Ja, men det är ju enklare än det här i alla fall. Ja. Det här är fett svårt. Men sen när du kommer till backen kan du bara rulla ner. Nej, jag sprängdes. Okej, men du får sprängas och sen rulla ner. Så blir det för mig med jag sprängdes också. Jag förstår inte vad alla checkpoints är. Jag vet, man kan kolla på kartan men jag förstår inte varför det här. Men vad fan vill du mig? Jag får fest med det här. Alltså, holy shit, man. Ho. Vad säger du? Alltså jag bara typ voltar ner för hela berget. Nu får jag drops. FPS drops. 27. Jäklar, jag fick också det. 27 FPS. That's a great FPS. Great computer. But det typ syns inte ens på videoklippet. Att det är... Nej, jag vet. För alltså... det på videoklippet så har man bara droppat liksom lite. Typ yes boys, vem kommer komma först? Jo, det är jag. Vet inte fan vad som händer, alltså, jag boltar fram på hela banan. Ja, men det är meningen, du ska bara rulla ner. Jag vet, jag styr inte ens, jag bara voltar ner. Jag vet, men det är, alltså du ska bara styr så mycket du kan. Håll in i sju, alltså nästan, oh my god. Hela racet är i näsan. Värt. Jag väntar på det så att du inte får DNF. Johan, du kan åka in nu typ. Yo guys, my name is Johan. Second race moder klockor. Second race. Men det är offroad så jag tänkte så här. Jag vet inte, men vi får se om nej, det här är inte offroad. Du ska ju åka. Ja, just det. Ja, men det här är lika bra. Alltså man behöver inte ha så snabb cykel. Fuck sake, jag missar rampen. Ja. Dock så recoverar jag easy. Nej. Ja, jag gjorde det. Fuck. Okej. Okay. Jag klarar. Oh, yes. Men du fick checkpoint, va? Ja, jag fick checkpoint. Men vad fan? Kom igen, landa. Nej! Yes. Ja. What? Är jag inte first? Nej, jag är first. What? Jag tror du. Ja, jag är först. Alltså, det här är supersvårt för mig. Jag tror inte verkligen det. Yes. I'm alive. Jag ligger etta nu. Nice. Holy shit. What? I'm in first place. The Enduro is helping me to win this.
Yo, go. You guys, my name is Johan, and I just won the race, guys. Shubra. Jag vet inte vad det här är för race. Let's go. Jäklar. Men nice att jag... What the fuck? Kom igen. Shit. Instrument's falling off. Yes. Alltså jag hatar de här typ grejerna. De här... Vi åker upp på. De är fett jobbiga. Mm. Köra på. Hur fan kommer du så snabbt? Jag? Ja, du är högt upp typ. Jag har fusk. Kom igen. Nej, nu så är det. Nej. Jag fuskar. Nej. Reporta om... Åh nej. Jag måste skynda mig. Ingen får komma ikapp. Nej, jag kommer dess yes. upp. Jag kommer dess upp. Nej. Alltså vad fan, det var svårt här. The Strom is failing. Holy shit, this is... Oh. Nej. Hur kan ni klara detta? Jag förstår inte. What, man måste landa där. Det går inte att landa där. Jag klarar inte första delen. Nej. Nej, säger jag också. Men va? Varför fick jag så lite fort helt plötsligt? Oh. Yes, jag landade. I landed it, guys. Sorry, man. I landed it. Sorry, bro. Yes, jag kom till fan andra sekunder. Boom! There we go, first place!